Sådär ja. Nu är vi live. Teknikstrul, men bara någon minut senare. Ja, exakt. Nu ska vi bara få in streamen också. Så vi ser någonting av det som presenteras. Sådär. Så, nu har vi med oss tittarna också. Varmt välkomna till Forzapoddens livesändning, eller Forza TV vad vi nu ska kalla det. Idag är vi otroligt spända på att se Red Bulls lansering av nya bilen här. Och vi har den i bild direkt sänt via Red Bulls YouTube-kanal. Kristoffer, vad förväntar du dig? Jag? Ja, ingen aning riktigt. Vi försöker ställa ljudet här så det blir ganska bra. Här ser vi ju förarna. Det är ju en bra början. Ja. Jag förväntar mig ju, jag är mest spänd på att se nya liksom sponsorer. Här ser vi redan Tessos har fått en ganska större logga än sist. Ja, och de pysslar med vad? Ja, det får vi ta reda på. Men The hybrid era of Formula One has been about Mercedes-Benz. But as sure as you're winning in Formula One, there's a team that's hungry and motivated, structuring in a way to... De satsar mycket på den här presentationen. Det är inte samma som Haas som bara slängde fram lite bilder. Ja, men är det något Red Bull kan eller har i sitt DNA är det väl just sånt med lanseringar och PR. Competitiveness is testimony to the hard work of everybody back on the campus in Milton Keynes, also our colleagues at Honda. The culmination of all of that we could have never dreamt of coming into this season. Är ljudet bra från streamen eller? Nej, lite lågt. Är det lågt? Sådär. Yes. Ja, hej igen Patrik. Du hittar in tillbaks. Jag hoppas Mikael Wester också har hittat in. Ja, Patrik och vad står det? Rick Kam och ni andra, vad förväntar ni er som sitter och följer oss och tittar på det här då? I don't know about you, but that brought back all the drama and excitement for me again. 22 races over a grueling 9 months. It is safe to Jag tog ju Arctic Red Bull hoodie idag. Oh yes. And now we Med get to do it ära all till again. eventet. New circuits, new regulations, and of course, a brand new car. I'm like a kid in a candy store. We cannot wait, can we? I know, so exciting. But before we take a peek at Vad tror du då, Engelmark? Du som är mera på det här tekniska. Om jag är med för de här. Jag har ju tagit upp lite bilder dels på F1 bil och Haas-bilen och se är det en riktig bil vi ska få se eller är det något? Med det att se pushrod, fullrod och om man kan se något under till något senor eller någonting som är annorlunda. Mm. Mike Nordlund har inte så höga krav. En brum-brum-bil, det är... Ja. Är det nu vi får se den? Eller? Det här ser ut som en Toro Rosso, samma färger som de hade innan de blev Alfa Tauri. Ja. Ja, Jesper. Tänk om den är vit. Varför inte? Det är samma färg. Orakel verkar ha mycket på sidepodden i alla fall. Ja. Är det huvudsponsorn? Ja,
Ser du? Inga Honda med. Inga Honda alls. Big tease. Faktiskt. I don't quite know what I saw there, but it looked very cool. One thing I definitely couldn't jag måste hålla med. was Jag that vet inte new heller vad vi logo såg, on the men... side of the car. Joining us to find out more about this partnership, we welcome team principal Oracle, det är inte CEO något dataföretag. and Oracle's chief marketing officer. Jo, de håller väl på mycket med Ariel segelbåtar och sponsrar det också. Very exciting collaboration, guys. Christian, Men deras produkter är väl... Ja, men håller de inte på med cloudtjänster och sånt? Well, this is Oracle stepping up to become är title otroligt partners stora i and alla become fall. Oracle Rebel Racing. Men det här har ju inte läckt ut att Oracle ska bli en titelsponsor. Oracle have. They're going to help us trackside. It's going to help us, with our fan engagement Infinity, program. ja, de hade väl till Renault. Ja, det var ju Renault. And of course, the De new tog de Aston Martin när de gick. So we're delighted with this partnership. Oracle We're really är excited for what it brings. världens näst största mjukvaruföretag. Exactly. Ariel, so thanks for joining us. Amerikanskt. De fick en krona över. In 2021, Ja. this year you're a Kan man title lugnt sponsor. säga. How is that going to change things this year? Nu We've ringer had också. tremendous experience with the Ja, det team får. over the past Nu är year. Valtteri. We're really focusing Ja. on learning and trying to understand Får ringa upp honom all the sen. ways that a Formula One team needs Ja, det är the best Valtteri som vän technology faktiskt. to win on the track and to win in their Men business tillbaka so they till can be efficient förväntningar and på effective. bilen. Om man tittar lite, vi har varit inne på det i track podden en hel del. Är det någon how som is that lyckas going med to regelförändringar så är det There's been a ju number of areas that we've explored. Adrian Newey. One of the Det var ju more interesting ones 2017 de for var the lite past year is långsamma around ut race med de strategy bilarna som simulations. har So using our cloud varit infrastructure senaste platform, året. Men the team has been able to både run de literally smala billions bilarna of 98 när han var i simulations for McLaren every race så weekend to fick de ett explore the försprång optimal och strategy based on what's unique 2009 about that race. då So hade it's vi been Braun med great. double To diffuser enhance that men even den bilen more som egentligen going var forward bäst sen var ju by Red adding Bull och a number of det var ju really på Red interesting Bulls machine learning and koncept de AI andra projects to try and automate de things andra that previously fortsatte were på pretty manual. inom det So reglementet. Christian, from your side of things, Ja, going back to the ja, data, det är sant. how Jag håller faktiskt på att läsa den där Adrian News bok nu. Har du läst den? Ja, to build flera a gånger har jag läst den till och med. Otroligt bra. Ja, men just det att han går igenom varje bil och jag var lite nyfiken. Alltså, man ser detaljer från Mars-bilen i slutet av 89 som lever kvar än. We-shaped chassis som han var först med. how is Ja. this going to affect the fans in the paddock with the Red Bull digital loyalty program? How is it going to enhance their experience Nu this pratar season? de om Yeah, this paddock lojalitetsprogram experience is här. great, and I highly encourage those of you who haven't signed up already to go check it out because it's a great Har place du to gått be able med, to get eller? really unique Ja, content, självklart. gear, Nej, man and kanske ska göra det. experiences, and we're going to be adding more and more The paddock. personalization and some Man skulle special få things for the några, staff to check man out. kunde hitta några koder under Ariel, presentationen thank så you man for kunde vinna joining lite us in the biljetter till unveiling något of the race, så Oracle ja. title partnership with Red Bull Racing for 2022. It's great to see us enhance that Johan, partnership. och- Let's hope it continues to bring you plenty of success in the upcoming season. Cheers, guys. Utdraget. Christian, the team had an unbelievably intense, full-on season in 2021. First of all, have you recovered? Just about. I mean, it was a hell of a season, and so intense from the first race all the way through to that final in Abu Dhabi. In many ways, it seems like only yesterday, but in others, it already seems a long time ago. Yeah, it's come around fast. How are you going to top that in 2022? Well, I think 2021 will go down in history of one of the all-time great years. I mean, I can't remember a year like that in Formula One where it was so close between the two drivers from the very first race to the very last. The challenge is now to build on that. känns Now we sådär have att that njuta number one av on the car is fjolårs- to keep it on the car and året defend ännu. that title, with Max, which with a brand new set of regulations is going to be, incredibly difficult. We've got massive, competition out there, but motivation is sky high, and we're riding on the crest of a wave from last year. Yeah, so what can you pinpoint from last season? If you've got one or two things that you can pinpoint that you're going to take into 2022? Well, you can always learn. You're always improving. You can always learn from previous experience. But of course, with a complete new set of regulations, it's going to be all about the development. How quickly, the teams get on top of this set of new regulations. The biggest regulation change for probably 30 to 40 years. Största skillnaden var ju för Red Bull just att de höll ihop det. And of course, with the cost Liksom cap, it's redan gonna i be början av efficient. 2021-säsongen. Ja, precis. De var snabba ur blocken. Det har de inte varit. Inte sen, ja, typ 11, 12, 10, 11, 12. För de vann ju ändå lopp där
Well, we're aiming very much to build on what we achieved last year. So, Ja, ett lopp. the Det var target ju is to try and Max som vann i obviously Spanien. retain the Ett title. And the 16. big Jaha, var unknown det bara is, ett lopp? have we Och missed sen, something with these regulations? Has another team men har de stolen vunnit ett lopp varje säsong the focus sen, and effort that went fast de into inte har vunnit 2021? VM? We believe we've got a 15 vann good de ingen, car. va? RB18 is Nej. Eller? coming to life. Vann inte And riktigt. seeing Nej, it, 15 vann de today ingen. is fantastic. Ja, jag So fan med. it's the culmination of a huge effort from the team. Sen 17 vann Ricciardo looking forward i to seeing it out on the Azerbaijan. track in anger. We're gonna look Ja, at Men 16 så vann också Ricciardo i Malaysia när... Ja, det gjorde han. Han vann 16, du har rätt. 15 vann de ingenting här för mig. Och Ricciardo vann väl i Monaco 17 också. Philosophy of the regulations has Ja, eller var det 18 när de fick redemption? Nej, det var 17. Jag är nästan helt säker på. Hjälp oss ni som följer oss. Vore snyggt om det var mer lila. Ja, men de hade ju faktiskt det några år där. Var det när Vettel körde det? Lila drog de in 12 tror jag. Ja, medan Vettel körde. And it's a race of development between first race and the last race. Men på ett sätt ska den ju påminna om en Red Bull-burkbil eller någonting, så det är svårt att det har de inte gjort sedan de gjorde debut egentligen. Den första testlivryn 2005, då var den ju lite silvrig. Ja, men det är ju sant, men particularly in Abu Dhabi, and vad är liksom alternativen? Det är ju förstås om man skulle köra other podiums. He's going to be liksom stronger and taking a step up, I'm sure, in 2022. And for Max, ja, de har ju väldigt mycket and an outstanding season for him. He dominated. Bla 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 Christian, bla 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 outstanding, bla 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 Max, bla bla bla. On those performances in 2022. Det som jag tyckte mest var intressant att de har ju försvarat Checos insatser enormt jämfört med Albon och Gasly. Liksom. Ja, vad ska de göra? Ja, liksom. Mitt i allt så var det liksom, ja, men man måste ju ändå ha en inkörningsperiod, men det fick ju, Gasly fick ju den sämsta inkörningsperioden. The car the way that we did, and to deal with the challenges that we faced last year has really galvanized the team. And I think that we go into 2022 in great shape and are looking forward to, the season ahead. Ska vi igen få en tease? Ja. Det här är lite som Eurovisionen, vet du, man sitter och kommenterar någon annan som håller en program. Ja. Perez, om man har andra förarrollen så är väl Perez bättre. Det är Jesper Nilsson som frågar här om vi skulle välja Perez eller Gasly eller Albon. Vad säger du, Jakob? Jag tror inte Gasly passar i ett större stall på något vis. Alltså jag spekulerar bara, det är ingenting jag kan. Ja, men Gasly känns väl mer som, men de har ju framtiden i Max. Alltså det är honom att satsa på. Så frågan är om de ska ha en till ung förare verkligen. Så nej, jag skulle nog köpa Perez. Oh, it's really starting to take shape now. So just before we do get a final look at the new car for 2022, I think it's time to catch up with the men who are tasked with taking it to the checkered flag. Varför har han översta knappen knappt på skjortan? It's only Checo Perez and reigning world champion Max Verstappen. Gents, hello. Hello. Start with you, congratulations. How does it feel to be starting this season as the Vad heter den här hosten? Ingen aning. Different. Not really. Nah. No, I'm just looking forward to get back in the car and start driving it. To see how everything is handling. Yeah, I had a good bit of time off and recharge to go driving again. Very nice, very nice. Checo, you had a brilliant debut year. Of course, Azerbaijan, huge highlight for you. How would you sum up your first year with the team? Yeah, it was an intense season, getting up to speed with a new team, especially the team that was fighting for the championship since race one. So really no time for any adaptation. It was straight into it. It was really challenging, but very enjoyable. We gave it all until the very last lap of the season. Yeah, amazing. You've had a bit of time. It has been quite a short amount of time to recharge the batteries for both of you. How are you feeling then going into 2022?
Well, you know, a lot is unknown about the car. So personally, I feel good. I mean, what is important is that you prepare yourself in the best way possible physically. But yeah, in terms of the car, you don't know. So that's why I think I'm also very curious to see how the car is Det behaving. går ihop att de har både S och Mobil 1 som sponsor. Är det samma företag, va? We were in Abu Dhabi yesterday, but Det måste det ju vara, on the annars other hand, går det I'm inte so riktigt. excited for this season. You know, we're already working a lot with the engineers. Så vi drog det We just där i can't någon wait podd to någon be gång. on track, you know, with these new cars. And yeah, we started Det from tillhör zero. väl Exxon båda två How are you tror jag. approaching this season then, Max? Eller Are det, you jag doing kanske har anything fel. different? Do you feel a bit more pressure or anything like that? No, I mean, I just do what I Ja, do all Red the Bulls time. första I mean, kryptosponsor there is kanske no till reason SOC. to suddenly be different. Det börjar bli mer och mer. And, Det är of ju de course, som har pengar nu. As a driver now with the new regulations, you have Jag to, såg någon graf här you know, get used to the car. på It's not like you Twitter. just jump in and it's Spot just Motion an upgrade from Analytics last kan man year. följa om man vill se So that mycket. is gonna Han be tar the upp biggest mycket adaptation, sponsorer. but the rest, yeah, I think Vart sa man kunde it's följa det? straightforward. På Twitter finns det en kille som heter Totally been a bit rubbish, Spot hasn't it, over the last Motion. couple of years, but Ja. looking forward, new races. What race are you most looking forward to? Then Spot Motion Analytics. Yeah, well, Sports. most of them, you know, I think Häftigt, just det to ska man be ta back to titt på. to Men jag tror Mobil 1 things, och you som know, sagt, to ni får hjälpa have oss more tittarna. interaction with the Esso fans, och be able to Sven-Olof film och other Mobil sport 1 är nog från, jag tror de that's är från something I'm definitely Exxon looking forward to. You båda know, två. Men jag kan inte Formula svära på One, det. we've been so Jesper gillar mustaschen restricted på in the Max. last couple of years, so yeah, looking forward to that. And yeah, most of the races, you know, the fans, Formula One is growing so much around the world that I'm looking forward to all of them, really. Yeah, and special mention to your fan. I mean, what a race that was. The fans there in Holland. You must be looking forward to getting back racing in front of the fans as well. Yeah, absolutely. I mean, it's definitely one of the highlights for me in the season. Yeah, looking forward to see what we can do there again. Hopefully they will be just as crazy Kan de as inte they hålla were mer om last year. bilen But än... also, you know, Jo, like Max känner vi, ja. was very interesting. Ja. You know, Miami. Kanske de inte har så mycket att säga om bilen när de måste Yeah. Bit of a silly dra ut question, med but sånt här. you know, you guys. Ja, Jesper, du får byta what fru you do då. as you're racing. Do you ever get a chance to look out the cockpit and look around at the flags and the banners and things like that? Because we have seen you driving one-handed through turns way over 150 miles an hour, so we know that you guys get a chance to kind of have a look around. Yeah, I mean, you do pick up things. I mean, in a qualifying lap, you know, naturally a little bit less. Because På you riktigt, focus a bit det är en more, but like presentation during the av en race helt also ny depends bil, if ett you're a bit helt on your nytt own, reglement och de frågar hur många flaggor ser du på läktaren när du You can kör. look around a bit, but Yeah. if you're a bit more under pressure, naturally, Herre not as much. jösses. Ja. Jag satte länken där i shotten till Ja, jag Spot såg det, Motion ja. Analytics. Så folk får gå in och Yeah, that's a very special feeling, you know, to följa dem. to be able to Det är see faktiskt your en fans, finlandssvensk som support you, ligger bakom you det där getting on kontot. track, the Jaha. atmosphere, you know, you Så det är can feel it a lite... bit more. Yeah. Right. What's your perfect? Men Men han lägger upp Bra. mycket sådana här bitar, ja just Fast corners. sponsorrelaterade grejer. Like it. That's Spännande. where an F1 car comes to life. Så det var 2020 fanns det ett kryptobolag, 2021 fanns det 5 kryptobolag och nu 2022 finns det 6 really where, you know, the high downforce kryptobolag. cars stand out, Hittills. and that's the Kan ju hända det most kommer någon enjoyable. mer. Wicked. And finally, then final question. Both of you. We'll start with Checo. What are you looking Ja, forward to Stenfors, vi most vet in inte hur långt 2022? det väntar till, men Nu det är sista verkar frågan nu. Ja. This new regulations Ja, nu are räknar set de to ner improve det. the racing, and I really hope that Han for fick us, en minut på sig att drivers, avsluta we're able to sin compete mening. more during the Ja, det är race, som to be able to follow partiledardebatterna. each other a lot closely. And Kul the om de fans, you know, bara that we can stänger give them, sändningen här great med den här och entertainment, räknar ner. great racing, and Ja. that will be really nice. Brilliant. Max? Yeah, just getting to know the car, to be honest, because I really don't know how it's going to feel like. So I'm really looking forward to that first moment when you drive out of the pit lane and you do your first few laps. Thank you, guys. Best of luck. Thank you very much. Now, I know you at home are no doubt desperate to have Nu a kör look vi. at the new RB18. Okej. You've been Ja. following the countdown to launch, which Tag Heuer kicked off last week with the reveal of the stunning new Tag Heuer Red Bull Racing Formula One edition. A truly special timepiece, Ja, which såklart. Checo, of course, is modelling very nicely there. But the countdown is over. We can finally show you the Oracle Red Bull Racing kom igen nu. RB18. Strap yourselves in. Here we go. Let's see. Ja.
Om det är den bilen, nosen skjuter ut över framvingen mer än på hasen. Tycker jag det ser ut som. Det var ju en intressant klövning där i Ja, titta vad långt den går fram. framvingen. Ja. Ska vi se insläppen där i... Jaha, De är han lite kör 33 år. Jag måste säga att han fick 21. Nej, 11. Och sen kommer ettan. Ja. Men nu. Oj då. Ja. Mäktig. Den ser snabb ut. Där ser vi skuggorna under, men de kanske risar i datorn på fenorna där inne i den tur i kanalen. Sen tycker jag luftintagen i sidepodsen såg väldigt olikt ut mot hasen. Ja. Oh, thing of beauty. Absolute beast, isn't Är it? det en 3D-bild? The first thing I've got to say though, Max, Måste det vara. can't help Den verkar but inte vara där i notice the number studion. 1 on the front. What was the thinking behind that this season? It looks better than 33. Good answer. Yeah. I like it. Simple and to the point. It's certainly a different beast, isn't it? It's, you know, this year, the cars for 22, they're going through some of the biggest changes in recent years. So much different to certainly the Red Bull Soapbox karts that we normally commentate on, but the other Jag håller cars, the med classics behind us. Jon, eller Jon där. Yeah, Den sure. ser mer ut som Let's get down there. hasen var väldigt mycket mer olik. Right then, Christian, talk us through some of the Newland. biggest changes. Ja. Well, the biggest change obviously is from a regulationary point of view. The car Varför inte is a Adrian där lot och cleaner. pratar? There's not all the added bits that were on last year's car. The whole concept of this car is to try and promote overtaking and close racing. So it's a new concept, it's a new philosophy. Säljer han and in it's a clean konceptet sheet of istället paper för bilen. for every single team. Checo, over to you. How long does it take to get used to a new car? Is it easy to kind of transfer För your honom skills? tar det ju or en does it take säsong. a while? No, I think it takes a bit of a while until you are 100% with it. I think, you know, we have a massive change of regulations with the tires as well. They're going to be different. The racing, you know, apparently we're going to be able to follow it closely. So De har there's fått a lot of till things att that we as a driver have to learn as a ser team. inte så dumma So ut. definitely very interesting these new regulations. Christian, with all the new changes, it must be hard to kind of predict how the car's going to react, really. What improvements or performance changes Skulle de inte vara standardiserade, de där hjulkåporna? overtaking and performance and things like that. Well, because it's new regulations, it's going to evolve very, very quickly. I mean, I think by the time we get to the first race, the car's not going to look very much like this. And I think the evolution will be very, very quick as we progress through the season. Max, how have you been finding this car or the new car in the simulator? Has it been a lot of difference from last year? I haven't really driven it too much, but yeah, for me actually the biggest thing is just the view in the cockpit with these big tires. Like Glömde to hit an klippa apex in håret, some Max. tight corners Ja. is a bit more difficult. The driving, I mean, it just feels like the car has a bit less grip, but you will get used to that. That's why we. Men det känns ju inte så fräscht den här. Det är ju liksom samma sak, bara på nya chassit. like that, but Man kan nog filma it should be bilen. fine. It's just getting a bit more used to the view in the cockpit. So it literally affects your view to the I higher mean, tires. the tires are bigger, you know. Yeah. Of course, we're running bigger wheels, but also the tires increase, so that will make it a little bit more tricky. You've not had a great deal of time, have you, since Abu Dhabi to kind of turn around and get practicing? How expectant, like how excited are you going into this new season? Well, look, it's always exciting to go racing again. I mean, 2021 was such a massive year for us, but it's been flat out ever since, you know, with this new car. You know, and it's always exciting the start of a new season to see, you know, where do we fare compared to our, you know, competitors. Have you missed these guys a bit? It seems like only yesterday since I last saw them, but, you know, hopefully they've, you know, sobered up after, you know, the end of last year and a good Christmas and New Year. So, you know, they're looking fit and strong, so that's important. Raring to go. All right, fantastic. Now, for all of you watching at home, you Ja, have det är the nog chance to find en out rända even bara. more En about 3D-bild the de har i RB18 studion. car as we get even deeper into finding out what this season's car is all about. Yes, but before all of that, on behalf of all of us, I think it's only right to say a huge thank you to you guys for joining us, Max and Checo. And again, I think I speak on behalf of everybody. We're really looking forward to seeing you guys put down some blistering laps in the new car. Yeah. So best of luck. Good luck, boys. Thank you. Jag håller med.
Lunchman. Viktigt att visa alla sponsorer. HRC var någonting nytt. Walmart. Ja, de har varit med tidigare. Christian, Formula One, of course, is known for its very loyal fans that visa travel the world bilen, supporting the team. fan. And I think after the drama of last year, the sport will have seduced a load of new fans in. What significant rule changes have come in that will affect the car and the performance of the car? Well, it's the biggest rule change that we've seen in the last 30 years. So everything about the chassis has changed for this year. So the purpose of the change in the design is to allow the cars to follow each other more closely and to create better overtaking opportunities, to create closer wheel-to-wheel racing. Now we saw plenty of that last year, so if we get that even closer through these regulations this year, it's going to be an epic season. It's going to be exciting, isn't it? So the FIA, they decide the changes, and then every team has the same template to start, and then you can kind of work your magic through the season. How do you do that and still stay within the regulations? Well, the FIA is the regulator. They come up with a massive rule book. They consult the teams whilst creating that rule book. You've got technical regulations, you've got sporting regulations, and now we've got financial regulations. Sporting regulations. Once you've got those technical regulations, basically it gives you a bunch of parameters you can work within, and the creative guys, the design team, then look about, okay, how can we optimize the shape and the performance of this car within those rules to come up with the fastest car that we can possibly produce. Where do you start? Is it the graphics guys go first? Does everybody get super excited on what needs to be included? No, the graphics guys see it last. So the guys that are involved very early on is a concept team, and so aerodynamics is everything in Formula One. The shape and the way that the air flows over these cars is crucial to their performance. So you have an early team that starts to look at those regulations, and then as the year progresses, more of the core team move across onto the future car, and because it was such a big regulation change, that process had to happen a lot earlier last year. You have to kind of tinker all through the season, are you? At what point? Det känns som bara framvingen och luftintagen de Well, the har. car is a prototype, and basically at every race Det känns lite it's evolving. kortare. It'll probably never run in the same configuration twice, so it's just Eller är det constantly bara jag som evolving. Now we have to do that within a framework of the financial regulations. So we've got to be really choosy on where are we going to spend our money to develop, this car this year. One of the big changes that certainly jumped out at you, it's the bigger wheels. How do you see that affecting things, speed or certainly the pit stops maybe? Yeah, it's definitely going to have an impact on the pit stop. The tires are Haas valde ju, nu säger jag inte någon min musmarkör, men om man tittar på framvingen så har ju de en skopa på framvingen. Här har vi själva noskonen går ju över hela framvingen och blir det som möter luften först. Haas-bilen hade ett vingelement som möter, så där är ju en väldigt stor skillnad på filosofi. Vi får aldrig glömma att framvingen är ju första som möter luften. It's going to be a very long 8 months of racing, and we hope that you will be celebrating with us again in November. Well, sadly, that is it for today. We hope that you have enjoyed the 2022. Ja, vi får vänta på bilderna helt enkelt. If you missed the start of the show, head to Jag behöver se bilen rakt uppifrån, behöver jag se en bild på, men if you missed the hidden code in the show, it's in the car reveal. Good one. Det var någon kod man behövde. Come on. Speaking of which, for more Oracle Red Bull Racing content, den är head online snygg, to the paddock. That's where Eagle-eyed viewers can unlock all of the VIP experiences, exclusive merch, and autographed drivers' items. It's there. In och köp merch av Forza Motorsport. Ni som vill ha en snygg tröja eller en snygg Forza kaffekopp, eller vi har ju en sida som jag inte kan adressen till. Det är Lövström som sköter det där med pengarna. Det finns om man går in på vår Linktree. Just det. Där finns det. In och köp lite tröjor och muggar och grejer. Ja, hej då. Ska vi sammanfatta det här lite kort? Det jag såg, jag är ingen teknisk expert, men jag får kolla. Det som skiljer det här från Haas-bilen då, det är framvingen, hur man infästningen. Sen är jag lite besviken på den här låga nosen. Jag trodde verkligen det skulle vara en nos som på 80, början på 90-talet, men det är fortfarande att den hänger ner i
två pyloner som de fäster i. Men Haas-bilen hade som en skopa på framvingen som är det som är längst fram. Alltså Red Bull hade valt att ha nosen gå ut över framvingen. Sen så var det väldigt stor skillnad på luftintagen i sidepodsen och där är det ju hur man tänker, för nu vill man ju faktiskt ta in luft under bilen, det är superviktigt. Sen har jag sett för lite av Red Bull-bilen, men kan konstatera med 2 bilar presenterade så ser man i alla fall skillnader på dem, tycker jag. Sen behöver jag se mer skillnader, eller mer bilder på Red Bull-bilen. Vad säger du, Kristoffer? Ja, jag kollar med på den här business-sidan. Jag tänker ju att intressant att Oracle går in. De har ju sponsorerat Red Bull ett tag, men nu går de in som huvudsponsor och vi ser direkt här i sociala mediekanaler så har de skrivit Oracle överallt. Så. Ja, men sen som du säger, den där tekniska vingen, här har de ju några bilder också som är lite mer. Men sen så Red Bull brukar ju inte visa den rätta bilen redan på presentationen sen gammalt. Vänta, där har vi. Bakvingen är ju så, den är ju så reglerad i reglementet. Där finns det inte nog så mycket. Det är ju under bilen man vill se också. De löser intaget till Anders lägger ut på Facebook. Bra, tack Anders. Här är en till bild. Men det ser jag här med nosen, så är det liksom härifrån ända fram så känns det lite kortare än i alla fall den här mock-up-bilen. Så någonting har de gjort, tycker jag. Man kan ju lura sig på färgerna också, men du ser, nu skulle jag vilja ha en sån här pekare. Men det gula, du ser att den sträcker sig över framvingen. Jag vet inte hur jag ska beskriva det jämfört med Haas-bilen. Ganska konventionellt intag i sidepodsen som det har varit förut. Men Haas valde att lägga sina väldigt nära och väldigt små luftintag nära cockpiten. Det är väl den. Sen har de ju ett ovalt luftintag i airboxen, liggande ovalt. Där har jag Adrian Newey, ni som läser boken. Han har egentligen haft samma design på sin airbox sedan 97. Men då har det varit mer ovalt stående då. Framförallt i sugmotorer-serien. Ni som är intresserade av design, läs gärna Adrian Neweys bok. Man lär sig väldigt, väldigt mycket. Man lär sig på något vis, jag har lärt mig att känna igen kännetecken på hans bilar genom väldigt små detaljer som han skriver väldigt öppet om i boken också. Ja. Det här är jättesvårt att se infästningarna där i hjulupphängningen ut då. Ja, de har ju släppt såna här skuggade bilder med flit, känns det som. Ja. Här har vi en ny sponsor, Arctic Wolf, ser jag. Undrar vad de gör. Det låter ju... Kan det vara kläder eller? Jag har ingen aning, jag måste ta reda på det. Arctic Wolf, jag googlar men isbjörn. Det verkar vara något säkerhetsföretag. Jaha. Ja, Security Operations, Cyber. Ja, just det. Jag såg jag kanske fick det på mejlen, en pressrelease om det. Nu när jag tänker efter. Ja, det är svårt att se på de här skuggade bilderna. Verkligen. Har du någon mer uppifrån? Har de någon rakt uppifrån, tror jag? Det fanns ännu en till. Det var bara så här. Ja, här ser du framvingen hur extremt den går över. Eller noskonen, hur extremt mycket den går över. Och där väsentlig skillnad mot Haas-bilen. Och den här tycker jag påminner mer om mockupen som Formel 1 gjorde och visade upp på Silverstone. Men, ja. Intressant också, det vet man, 18-tums hjul. Max sa ju att det svåraste det är att kunna placera bilen. Och det kan väl kanske bli lite lurigt första träningspasset på Monaco. Där det är jätteviktigt att kunna kanske se den vinkeln för att placera in bilen. Men det vänjer de sig vid. Ja, exakt.
Jaha, Ja. ska vi nöja oss så? Vi har ju en ny presentation imorgon som vi också har tänkt att köra live, eller hur? Ja, om publiken gillar det. Vi fick en bra Ja, respons idag. Och förstås, om man inte kan kolla så kan man alltid kolla i efterhand. Så ja, precis. Och vi har För- tagit åt oss, ni som kollar live och lyssnar på podden, att det är lite experiment med livesändningar. Givetvis så ska de som vi spelar in på måndagar är ju en poddsändning som även finns på YouTube då, men det har vi tagit åt oss, eller hur? ja, vi ska försöka hitta balansen där genom att Ja. när vi spelar in podd så är det mer fokus på poddens Podden. innehåll. Precis, sen Vi kan man kan väl ju- ha en livepodd kanske en gång var sjätte vecka eller någonting när vi interagerar. Men ja. Ja. Patrik Widing vill att vi kör live, så vi kör live imorgon. Vilken tid har vi på Aston Martin här vi ska se imorgon? Klockan 15 redan tror jag. Så det var lite... Och sen är det klockan 20 på fredag med McLaren. Och då kanske man ska dricka en liten öl till. Vi kan ju också nämna Lando Norris förlängde idag med McLaren. Mm. 2 till. Gjorde han rätt i, tycker jag. Ja, han fick ju säkert lite mera deg nu också efter en bra säsong. Mm. Men det finns ju inte så mycket alternativ för honom att gå till. Nej, precis. Det är ju väldigt låst där. Ja, men vad bra. Mm. Då, flera tycker att vi ska köra live. Vi tackar för idag. Nu ska jag gå till rykande varm pyttipanna och få äta det innan. Ja. Rollen som förälder tar över och köra på aktiviteter. Jättekul. Tack Kristoffer, proffsigt du gör det här med allting. Jättekul. Och på återhörande runt klockan 15 imorgon då. Ja, det blir kul. Ja, vi säger så. Perfekt. Ja, Indycar, de ska väl köra allting samtidigt, så det blir häftigt. Försöker jag med Lövström då så han får snacka Extreme E. Han är ju väldigt fäst vid de där klasserna. Så kan du och jag Kara prata Formel 1 och Indycar. Ja. Vi kan ju nämna också att Alex Danielsson kommer att vara med på podden med oss snart. Mm. Så det har vi att Han bjuda på. ska in på husförhör här. Vi ska ställa honom mot väggen vad som hände med hans racingkarriär och hur nära Formel 1 och Indycar egentligen han var. Det finns nog en hel del godbitar att lyssna på där. Ja, så han ska få öppna upp sig riktigt. Ja, vare sig han vill eller inte. Ja. Yes. Bra, tack ska ni ha och vi ses imorgon. Ja, tack.